Hej! Hej! Livet Bubblan här. Yes. Och vart är vi? Vi är i Högbobruk som vanligt. Ja, det är lite småtippat. Ja. Men vi kom hit igår. Vi ska vara här tills morgon. Tänkte svinga lite golf och testa in där. Men nu är vi ute på en promenad ungefär 4 kilometer ifrån ställplatsen. Mycket cykelleder och vandringsleder här så att vi tog en sväng här. Mm. Och nu är vi vid Svartudden heter det. En raststuga finns det här och ja, jättemysigt. Så vi tar lite fika här innan vi går tillbaka till ställplatsen. Mm. Men i den här filmen tänker vi faktiskt göra en rundtur i husbilen. Vi har fått lite frågor om lite förvaring och funktioner och lite grann så. Så vi tänkte köra en sån, så häng med på det. Yes. Ja, då var vi tillbaka från promenaden här och tillbaka till bilen och jag tänkte börja med att visa här bak då. Den här bilen är byggd på ett Ducato Maxi-chassi. Det är 4250 kilo totalvikt. Det var gjort här bak är att montera ett cykelställ för 2 cyklar. Men vi tar en titt här bak i garaget också. Och här bak har vi ju då en höj- och sänkbar säng. Det är en fransk bädd på den här bilen. Toan sitter ju här bredvid. Kommer att synas bättre inifrån sen. Här sitter toakassetten. Lämplig att komma åt här faktiskt. Och den här sängen då kan man höja och sänka här. Och det går ju inte att sova i sängen i uppfällt läge. Jag tror en maxvikt här på 80 kilo har jag för mig. Men det är ju bra om man vill frakta någonting. Faktiskt så blir det gott om utrymme här. Gasolskåp här. För en flaska, det optimala för oss som kör på vintern hade ju varit 2 eller helst av allt en diesel kombivärmare då. Men på sommaren räcker det här mer väl till eftersom det är ett kompressorkylskåp som bara går på 12 volt. Så det är bara matlagning och inte mycket uppvärmning på sommaren då. Den här mattan har vi lagt in själv. Det är en... Ja, vad kallar man det för? Altanmatta eller konstgräs kallas det ibland också. Som jag har lagt in här själv. Och skurit upp för lastöglen här. Det blir bra. Markisveven sitter här. Här finns det ett utrymme, en hylla. Och här har vi ett elskåp. Här har vi då säkringar och jordfelsbrytare för landströmmen. Säkringsbox här. Här har vi batteriladdaren. Här har vi DC-konvertern, alltså laddbooster till bilen. Och här har vi även placerat solcellsregulatorn. Här finns det fler säkringar och även huvudströmbrytare för elen här. Det sitter även ett utblås här i garaget för värmen. De här kardborregrejerna sitter ju inte här som standard utan det har vi satt hit för vårt vintertäcke som vi har här för att undvika kallraser i bakdörrarna här. Och vi får faktiskt med det mesta här
I fjol sommar åkte vi med 2 golfvagnar och 2 golfbäggar. I år har vi 2 hybridbäggar som fungerar både som bärbäggar och man kan även ha dem på vagn. Så att vi tänkte när vi åker med bilen då så kan vi ändra bära eller så hyr vi en vagn dit vi kommer. Spar mycket plats på det. Vi fortsätter runt bilen här och här har vi färskvattenpåfyllning och skorsten för pannan. Bytte precis ut det här droppskyddet här. Köpte på Amazon. Hade ett sånt här på förra bilen som funkar skitbra. Köpte ett lite billigare till den här bilen som inte funkar alls. När det blev varmt så lades den här efter plåten så den var helt värdelös. Så nu köpte vi en ny. Jag kan lägga länk på den. Den heter Mayo Comptech tror jag den firman hette. Funkar mycket bättre. Och elintag för landström 220 volt sitter här bakom skjutdörren. Apropå skjutdörr så har vi här insektsnät. Skjutbart. Det är för hela dörren. Här har vi för gråvattenstömningen. Och nu står den stängd. Vrider jag på den här så öppnas den. Och då har vi själva röret här nere, avtappningen. Insteget. Åker in med automatik när man startar. Och här är det manuellt. Så man kan ha ut och ha in själv. Och här är också lampor. Och här är det för en belysning här ute. Det syns inte så mycket nu. Rätt mysigt. Är det mörkt? Markisen, vet inte riktigt hur lång den är, men bilen är 6,36 så att den är kanske 5,5. Vi testade den första gången idag. När vi köpte bilen så var det i augusti och bara skitväder. Så att vi har inte kunnat testa den först nu, men det gick bra. Instegsmattan här, den har vi klippt till själv. Samma som vi gjorde där bak i bagaget. Ja, då har vi flyttat oss in här i bilen och tänkte bara ge först en överblick över planlösningen. Som ett stort skäl till att vi valde den här bilen faktiskt. Många andra, vi ville ha en smidig bil och kolla på plåtis och så, men vi tyckte det blev väldigt trångt mellan köket som brukar sitta här innanför skjutdörren och toaletten som brukar vara där vårat kök är. Så vi gillar den här öppna planlösningen. Och det är gott om förvaring runt om i bilen. Det sitter skåp hela vägen här fram. Och på den här sidan sitter också några skåp. Det är faktiskt 2. Den ena är en fusklucka. Det sitter en garderob här. Så man får plats med lite skjortor och så. Alla Annelies klänningar om man vill hänga dem. Och det är även en låda ovanför här. Och här där köket brukar sitta på konventionella plåtisar, där sitter de här skåpen. Det är 2 skåp, 3 skåp är det. Och en låda där vi har besticklåda. Har vi lite skrammer och lite filmgrejer och så. Här också. De här skåpen är inte jättedjupa av förklarliga skäl. Här smalnar bilen av upp till. Men det är så pass många i den här bilen så det räcker gott och väl för oss. Det sitter även ett hörnskåp här vid sidan av sängen. Där vi har lite toapapper och brandsläckare. Även här under sängen finns det förvaring. Ska höja den så kommer den synas bättre.
Det visar ju när vi visar bagaget också att det går att höja sängen här inifrån. Man kan ju få in 2 fullstora cyklar här om man skulle vilja. Men vi har annat skrot, vi har ju golfbaggar. Och som sagt, här finns det också förvaring. Och här sitter färskvattentanken också. Avtappningspluggen till den och lock. Så man kan göra ren. Det går också att fälla upp golvet här bak. En liten lucka där. Man kan ha exempelvis skor. Den här har vi haft uppe för vi hade skidor här. Och det sitter också en dörr här som man kan stänga. Så man får en vägg här. Ja, det är 2 dörrar. Det är en på den här sidan också. Så att man kan stänga bak till bagageutrymmet. Och kompromissen med den här planlösningen det är att det inte blir en jättebred säng. Den är 129 centimeter. Den är också inte superskön. Det har vi visat i en tidigare film att vi har skurit till en extra madrass. Så vi har en under här också. Och den här sängen går också att skjuta in så att huvudändan åker upp. Det är lite trögt nu för att vi har den här extra madrassen under. Men det går att göra. Om man vill ligga där och läsa till exempel. Och det finns 2 läslampor här bak. Och i hörnet här finns det också ett SIG-uttag och 2 USB-uttag. Om man vill ladda sin mobil. Det finns 3 takluckor här i det här utrymmet. Kök, sovrum, vardagsrum. En ovanför sängen. Sen sitter det en här ovanför dinetten. Och en vid förarplatsen. Som är med en taklucka som det går att veva upp och ställa precis som man vill ha den. Och där är också läslampor. När man sitter med stolarna vända. Det finns också förvaring här framme. Ovanför förarplatsen. Ja, då har vi flyttat oss till köket. Här sitter som sagt höj- och sänk strömbrytaren till sängen. Belysning här vid köket och ett 220 voltsuttag. Här sitter manöverpanelen till truman. Värmare, rumsklimat och varmvatten. Här finns en arbetsyta på diskbänken. Och diskho naturligtvis. Den här kranen går att höja och sänka. Och det är 2 brännare i den här bilen. Med piezotändning. Så man behöver inga tändstickor eller tändare här. Det sitter ett kompressorkylskåp 12 volt i den här som vi tycker fungerar jättebra. Man behöver inte fundera på att koppla om till gasol, el eller 12 volt. Det är inget jättekylskåp men det räcker för oss. Och det går ju också att öppna från båda håll. Dometic. Här vid köket sitter också, under sitter pannan. Trumapannan. Frostvakten sitter också här. Och den gula brytaren här, den tömmer ur allt vatten i hela systemet. Fungerar jättebra. Har inte fryser för oss fast vi har åkt hela vintern. Och ovanför pannan och de kontrollerna så finns det också ett utrymme där vi har lite städgrejer. Det sitter också en Maxfan som standard i de här bilarna. Fungerar super, går ju på 12 volt då och ett bra komplement till aircondition.
Och eftersom den sitter här också ovanför köket så dubblerar den för oss som en köksfläkt också. Och man styr den genom den här fjärrkontrollen. Man kan även styra manuellt här uppe. Väldigt motljus här så det kanske inte syns, men vi kan öppna den här med fjärrkontrollen. Och man kan även styra här, det finns ett autoläge där man ställer in vilken temperatur man vill ha, så ser MaxFan till att den håller den temperaturen. Funkar kanon. Det finns också ett fäste till den fjärrkontrollen som man kan sätta vart man vill. Den har vi satt med dubbelhäftande tejp här. Här innanför skjutdörren sitter också ett 220 volts uttag och strömbrytare till den här innebelysningen, och här sitter strömbrytaren till toaletten, alltså toalettens belysning. Här vid fotändan av sängen sitter det också 12 volt som är förberett för tv-antenn också. Vi använder inte den, men det finns så att ni vet. Och går vi in i badrummet så ser det ut så här. Det är dusch. Där. Toalettskåp. Handfatet fäller man ut så här. Och toaletten. Går man in sen och tittar om man ska duscha då, så har vi ju här handdukshängare, och så sen kan man fälla för de här. Så handdukarna kan faktiskt vara kvar där bak och inte behöva bli blöta. Den här har vi satt dit själv, för det fanns ingen. Vi har också en fläkt här som man kan öppna. Man kan också veva upp den så att den bara ställer sig i öppet läge, själva fönstret. Nu har vi vänt på stolarna så att här har vi sittgruppen. Bordet i uppfällt läge medan vi kör, och här är mugghållare. Nu har ju vi lite annat där. Här är också ett uttag för 12 volts, och det är 2 USB och ett vanligt uttag. Och här har vi också en laddplatta för mobilen. Ja, men du sa bordet är uppfällt läge när vi kör. Hur fäller man ut då? Det är en ganska fiffig lösning. Så, nu sitter bordet. Och den här soffan finns det en fiffig lösning på, som vi har faktiskt bara använt en gång. Men det går att göra om den här till en våningssäng också. Jag ska visa det strax. Men först tänkte jag visa att vi använder det här utrymmet här under mest till förvaring. Här finns det plats för, vi har lite verktyg här och vi har precis plockat bort vinterskorna, men de har vi här under. Så det är en bra förvaringslösning också. Ja, men den här soffan kan ju alltså göras om till en våningssäng då. Kan inte du visa, Anneli, du som är fena på det där? Jag ska försöka. Det finns en liten mössa som medföljer
som man sätter på nackstödet på förarstolen som skydd. Så börjar man med att ta bort den lilla delen. Fäller upp sitsen här. Upp så. Fäller upp överslafen. Och lägger den på nackstödet på förarstolen. Så fäller man ut den här delen som är gömd här inne. Lägger där på och trycker ner. Skruva tillbaka nackstödet lite, sen ligger säkert där. Voilà! Yes. En våningssäng. Och det finns också ett fallskydd med till överslafen. Så, då har man en överslaf här som är 192 gånger 67. 192 gånger 67 är den, och så får man en underslaf, en lite kortare människa kanske. 182 gånger 67. 182 gånger 67. Och sen det här också då. Ja, och det är max kilo. Max kilo är inte, utan max 80 kilo här på överslafen. Vi har bara använt underslafen en gång när min son var med, men det är en praktisk lösning. Även om vi tycker att det här är en bil för två, så finns ju barnfamiljer som åker de här också. Yes. Det slog mig plötsligt nu att det kanske inte var så bra att vi lärde oss att göra det här, för då kanske jag blir bortkörd från den här sängen bak här. Och här ovanför skjutdörren sitter kontrollpanelen till bilen. Det här är en jättesmart och liten brandvarnare som jag installerat. Kommer inte ihåg vad den heter, men det kan vi ju kommentera i beskrivningen. Men här är alltså kontrollpanelen. Det är dag och datum har man här. Det finns ett alarm att ställa in. Det är temperatur ute och inne. Här ser man om 220 är inkopplat. Här är lite inställningar för panelen, hur länge den ska lysa och så vidare. Här är startbatteriet till bilen. Vi har bodelsbatteriets laddning. Och sen har vi färskvattentanken. Den är graderad 0, 25, 50, 75 och 100%. Och sen har vi, det är 2 gråvattentankar här, men det är en standardpanel, så det är bara en som används. Och den visar bara 0 och 100%, alltså 0 eller 100. Om den är tom eller om den är full. Och det har jag kollat upp med Finity, och det beror på att här under i golvet ligger gråvattentanken. Vilket är bra. Det är ju uppvärmt utrymme, både gråvattentanken och färskvattentanken. Den finns faktiskt här under en lucka som jag kan visa. Ja, här ligger gråvattentanken. Men den är lång och grund, så att Finitys förklaring att de använder bara 0 eller 100, det var att det skulle bli väldigt osäker visning annars. Eftersom den är så grund. Så den skulle flippra runt och byta hela tiden. Det var deras förklaring. Här slår man på 12 volten. Strömbrytare för det. Här är markisbelysningen av och på. Det är nice. Här slår man på vattenpumpen. Det finns en AUX-knapp här som vi inte använder. Återigen, det är väl en standardpanel, kanske används på andra bilar. Och här slår man av hela panelen om man vill. Sådär. Och på tal om bodelsbatterier så sitter det här. I det vi har kastrullskåpet så lyfter man på locket där. Och här finns ganska bra plats ändå. Vi har ju uppgraderat till ett litium, det är 165 ampere. Det är anpassat för att kunna gå in under ett säte, så det får plats här. Och det är en välvärd investering. Och med det här batteriet och
och en bra DC-konverter som det är i den här bilen och en 160 watts solpanel, så klarar vi oss jättelångt. Och solpanelen är förstås inte standard, utan den har vi ju monterat dit själv, inte vi, men vad bekostar den. Och som sagt, den här är byggd på Fiat chassi. Riktigt skön att köra den här bilen tycker jag. Den 9-växlade, 9-stegade automatlådan. Riktigt bra. AC är också automatisk. Här som vanligt i Fiat så har vi 2 USB-uttag, ett 12-volts-uttag och det finns även ett USB-uttag här under. Så riktigt behaglig att köra. Det enda jag skulle kunna säga det är att kör man riktigt fullastad så blir den lite svampig i fjädringen kan jag tycka. Men i övrigt så super. Mörkläggningsgardin här framme. Och även här på sidorna. Så här är en sån. Likadant på den andra sidan. Självklart så är det ju också på alla fönster runt om. Och sen kan vi också ha insektsnät. Likadant på takluckorna så är det ju mörkläggning och insektsnät där. Så det blir faktiskt riktigt mörkt här. Ja, det blev en liten rundvisning då. Det tog 1000 mil innan vi hann med att göra den. Men nu har vi gjort det i alla fall. Vi gjorde en film när vi hade kört 150 mil. Och klagade på lite grejer då, men det ska fixas. Ja, vi har bara inte haft möjlighet att göra det än, men nu ska vi göra det. Bland annat så var det här med avloppet i duschen som vi hade synpunkter på då. Det ska fixas. Där har Affinity levererat en fix till återförsäljarna. Så säger återförsäljarna era att det inte finns för att stå på er för att göra det. Och man får stå på sig med mycket grejer beroende på vilken återförsäljare man har. Men, ja, så är det. Ja, men det blev en liten annorlunda film nu kanske. Men prenumerera gärna på vår kanal så fortsätter vi göra filmer också. Och kommentera gärna. Och undrar ni något som vi inte har tagit upp här om bilen då, så kommentera gärna så svarar vi med glädje på det. Om vi kan hjälpa till. Men tills nästa gång så får ni ha det så gott allihopa. Ha det gott. Ha det bra.